Han har den rakt på linsen. Gör det. Havregrynsgröt med blåbär och havredryck. Men gud, vad håller ni på med? Jag gäspar alltid i morgon. Jag gäspar varenda blogg jag har tänkt på faktiskt den senaste tiden. Glasögonen ser jag också. Ah, ja. Idag ska jag ska väcka barnen snart. Idag ska jag till Huddinge sjukhus. Till allergimottagningen och göra fler tester och träffa läkare och vad ska jag äta, vad kan jag inte äta eftersom att det är så himla luddigt just nu. Och sen efter det så ska jag hem och jobba. Välkomna till en ny vlogg, det kanske man skulle sagt. Jag heter Ellie. Jag är en average svensson tänkte jag säga. Finne. Men ja, jag är precis som alla andra. Och ja, idag tänkte jag vlogga. Jag ska till sjukhuset som sagt. Och jag tänker alltså jag ska vara där 08:20. Och jag tänker att jag åker nu 06:30. För att i vanliga fall utan köer så är det en timmes resväg. Men jag vet inte om det är mycket kö nu. Så jag tänker bara att jag åker dit i tid. Och är det så att jag har kommit fram alldeles för tidigt, ja men då kan jag skriva lite dagbok och spela lite spel på telefonen.
här tog ju inte jättelång tid att komma hit. Klockan är 07:27. Så det tog faktiskt inte ens en timme. Så nu är det faktiskt 50 minuter kvar innan jag ska till, eller innan jag har min läkartid. Så jag vet inte. Jag tog faktiskt med lite smink och grejer ifall att jag skulle ha tid över. Och min dagbok som jag tänkte jag ska skriva i. Men alltså jag är så fruktansvärt kissnödig. Och jag vill inte gå in på sjukhuset. Så jag får väl sitta här och hålla mig en bra stund innan jag ska gå in. Jag tänker det känns onödigt att gå in 50 minuter innan. Och riskera den här coronaviruset. Jag är nojig för det, absolut. Och speciellt på det här sjukhuset. Eftersom att de har de här 5 containrarna här extra på helikopterplattan. Och det är obehagligt. Sen tycker inte jag överlag, det är inte kul att komma tillbaka till Huddinge. Jag flyttade hit när jag var 10 från Hallunda. Och jag flyttade härifrån när jag var 16. Det var inte några bra 6 år jag hade när jag bodde i Huddinge. Inga minnen är bra. Eller ja, alltså jag hade väl kul med mina kompisar såklart. Men i min hemmamiljö, nej, det var riktigt fruktansvärt faktiskt. Och på något sätt så blir det ju att man kopplar det till där man bodde. Och hela Huddinge är bara förknippat med min barndom. Med alkoholister och min pappa var död. Och jag levde med mamma och min styvpappa. Och denna alkohol och alltså konstant misshandel. Och när man ser de här olika platserna som jag åker förbi nu. Till exempel när jag åkte förbi polisstationen här. Eller denna, precis när man svänger in till Huddinge sjukhus. Så blir jag påmind om när jag var, jag tror att jag var 12 år. När min styvpappa mitt i vintern. Alltså snö ut alltihopa. Han slängde ut mig i nattlinne. Och jag gick till polisstationen. Alltså utan skor. Jag gick barfota i snön. Till polisstationen och bara berättade som det var. Att jag hade blivit utslängd och de satte mig i en polisbil och körde hem mig igen. Ja, och när jag kom hem med poliserna bakom mig så sa min mamma så här bara att om du gör det här en gång till, då har jag ihjäl dig. Så sökte jag aldrig hjälp igen. Det är lite grann sånt här som man, eller som jag blir påmind av helt enkelt. Olika minnen. Och sen dessutom så när min mamma, när hon begick suicid, så bodde hon i Huddinge. Och det var ju där jag hittade henne. Så ja, det är inga roliga minnen från Huddinge överhuvudtaget. Det kanske människor som tycker att det är så här riktigt old school att skriva dagbok. Men alltså jag har skrivit dagbok i nu, alltså det blir 30 år. Jag började när jag var 5. Jag älskar att skriva dagbok. Det är liksom, blir ens bästa vän. Låt konstigt säga, men jag kan ju liksom, i min dagbok kan jag skriva precis allt.
skiter jag i. Vi tar lite handsprit. Så. Jag måste gå på toa nu. Alltså, jag kommer kissa på mig när som helst. Så nu är det bara att ge sig iväg och slippa olyckor. Man vill inte röra någonting. På den sidan. Men jag skulle ju behöva den andra armen också. Andra armen också. Ja, så att jag ska ta göra likadant för den, bara tejpa upp där innan vi börjar. Yes. Det gör vi så här då. Ja, ja. Här blir bra. Så kan den stå där. Ja, precis. Får du rikta in. Vi tar och satsar på emellan där, tänker jag. Jättemycket klokare på det jag har fått göra här mot vad jag har fått göra på vanliga andra ställen. För att återigen så får jag mest bara höra så här att, eller nej, det var faktiskt bra också. Jag ska inte hymla om det, för det var det faktiskt. Så här, alltså, de tog först pricktesterna som alla andra ställen tar. Sen fick jag också lämna 8 rör med blod för massa andra allergier och sådär. Men jag vet att ingen, alltså, allergiläkare tidigare som har verkligen sagt att det är histaminallergi. Men det fick jag ju verkligen höra nu att jag det är det. Och min glutenintoleransen är som vanligt, den är där. Laktosintoleransen, den är också där. Jag är ändå finsk och egentligen så har alla finnar laktosintolerans i princip, en jättehög procent i alla fall. Så det var ingen skillnad. Däremot det som var skillnaden, som ändå gillade med henne, det var att hon tog det här med, alltså, eller nej, jag vet inte, nu känner jag att jag bara sluddrar, men kontentan var i alla fall att hon, vi gick igenom vad äter jag idag. Och hon sa åt mig typ att bli vuxen, börja utvidga. Och jag bara, vadå, vad har det här med vuxen att göra? För hon, min läkare, eller den här läkaren här då, hon ansåg i alla fall att jag experimenterar för lite i kosten. Och ja, så, det kan jag erkänna att så är det. Jag experimenterar väldigt lite med min kost. Också för att, alltså, som hon sa, det är att jag ska testa mig fram i mycket. Och hon kunde säga till exempel så här att, ja, äter du torsk? Och jag bara, nej, jag äter inte torsk. Hon bara, varför inte det? Jag bara, därför att, ja, ja, ni kanske skrattar ni också, men jag förklarar i alla fall det att jag äter inte torsk därför att det var torskmask i torsk när jag var barn, och efter det så äter jag inte det här. Och hon svarade att det där, så där kan inte en vuxen människa tänka, så går det inte, utan du måste äta bredare och typ, äter du kött? Jag bara, så no. Fett nej till kött, alltså. Mm-mm. Jag har liksom inte ätit, nej, alltså, vad äckligt. Jag tänker inte börja äta kött för att få i mig järn. Och det tyckte hon var ett omoget svar av mig. Men nej, jag äter inte andras blod. Alltså nej, nej. Inte en chans. Jag är inte vegetarian, för jag äter ju fortfarande lax. Men that's the shit också. Jag äter lax för att jag vet att det är hälsosamt, men om jag skulle få en lax, alltså en hel fisk framför mig, skulle jag aldrig äta den. Alltså jag kan inte koppla min mat till, alltså nej, men nej, jag kan inte äta kött, alltså går inte. Det tyckte hon var omoget utav mig. Och sen så var det så här att, ja, men de här frukterna då,
Ja, alltså nej, jag äter inte dem. Hon bara, varför inte det? Jag bara, antingen så för att jag aldrig har provat eller för att jag kanske inte tycker om det. Och då väljer jag inte annat. Och då fick jag också så här, ja men det är ganska barnsligt beteende. Du måste liksom, du måste våga testa nytt. Ja men jag tänker som jag sa till henne då också så här att, ja men om jag vet att jag går in, om jag går in på matbutiken och så ser jag, alltså jag vill gå in på grönsaksavdelningen, ja, jag kanske köper en gurka, så köper jag några äpplen, för att det är det jag är van vid, alltså det är, jag vet att det funkar, det jag kan äta. Det är inte så att jag bara, åh, vad är det här för spännande frukt, den har jag aldrig testat, den provar vi och ser om jag tål, eller vi provar och ser om den är god. Alltså det känns alltså onödigt, hela tiden testa nya saker och se om jag tål det, eller bara slänga pengarna i sjön. Men då sa hon så här att nej, så får man inte tänka, utan det du har köpt, det äter du. Ja men alltså, no. Tänk om jag tycker det är svinvidrigt. Och det här som hon sa, att jag har ett barnsligt beteende. Jag har en nyfiken fråga. Alltså det är verkligen för det är nyfiken. Min, eller hon, den här läkaren idag, hon sa till mig så här att om man korsreagerar på saker, alltså korsallergier är egentligen att man har en grundallergi. Och sen så kan kroppen reagera oralt, alltså bara i munnen till exempel, eller vid läpparna. Och då är inte det en riktig allergireaktion. Men till exempel om jag stoppar någonting i munnen eller äter någonting som jag då korsreagerar mot, till exempel björk. Vi säger att jag äter ett plommon och så här svullnar mina läppar upp och så blir jag jätteröd så här. För mig är ju inte det behagligt, det är inte skönt att få en sån reaktion, även fast det inte är en svalgallergireaktion, utan det sitter ju oralt. Skulle du äta saker som du reagerar oralt med, alltså skulle du medvetet äta mat där du liksom blir jätteröd i ansiktet, när läppar bara, alltså blir jättestora, alltså skulle du äta mat, den maten då, eller skulle du välja saker som du inte reagerar på? Hej Wilbur! Hej! Va? Har du saknat mamma sig? Hej! Jag ska bara ta och plocka undan här. Och sen så... jag ska sätta mig och jobba. So much to do. Så lite tid. Det där var ju helt mokaröst. Jag orkar inte ens förklara. Ja. Dessa barn. I love them. Very much. Så. Nu märker ni nog att jag bara flyttar grejerna. För att jag orkar inte. Jag hinner inte. Jag orkar inte. Jag måste ta och tömma deras lådor. Hej Wilbur. Veta. Kommer ni ihåg såna här, eller ni är min ålder, jag vet inte om det är yngre jag hade det också, men det här är så här Tamagotchi. Jag tror att jag hittade den här på Wish faktiskt. Ska se om jag får bort den här. Är det någon plast eller är det bara skärmen som är, jag vet inte om man skulle ta bort den där, den satt fast väldigt hårt.
Får se här hur man gör för att starta den här. Time mode. Händer någonting? Ingenting. Oj. Select. Den lät ju. Lyssna. Va? Kolla om jag gör så här. Se om ni kan se där. Jag håller in här. Då lyser det någonting där. Men det slutar ju lysa sen också. A betyder det här. B betyder det här. Och C betyder det här. Men det finns inga A, B, C på den här. Ja, vi fortsätter jobba då. Lägger vi timer. Det luktar som brända popcorn. Får väl se om en stund hur de blev. Nej, inte eftersmaken. Ja. Bara ät, Ellie. Bara ät. Alltså jag fattar ju att så här mat, det är lite som bränsle, men alltså jag vill ändå gilla det jag äter liksom. Tänker att vi testar. Vad mörkt då. Kom och kolla, smakar det god? Jag har rostat nötter. Är det med skål? Ja, vet du. Lite för lite salt, men helt perfekt. Det är rätt. För lite salt. För lite salt, ja. Men jag kan rosta mer och så kan jag göra mer salt. Men alltså... Men det smakar ingenting. Smakar ingenting? Nej. Jag har smaka lite bränt på dem. Lite bränt, ja. Jag håller med. Kanske för att jag kom hem. Nej. Jag brände dem innan du kom hem. Sitter vi och jobbar. Och gosar. Och pluggar. Ja. Min Wilbur. Det är så mysigt. Men han är inte Rolf. Jag saknar Rolf. Du får inte filma. Kolla, jag tog fram sån här pussel, vad heter det? Ja, det vet man inte vad det heter för det står på kinesiska. Eller vet du vad det heter? Nej. Ja, nej. Så vi tog fram sån här för att få en liten break. Alltså nej, jag tror att min har mätts fel. Nej, mamma, det är bara du som försöker fuska på den där. Nej, men kolla. Det är liksom, jag har den här lilla biten kvar. Och det glappar så här. Ja, för du har gjort fel på den där. Det är inte fel. Jo. Vänta, fel. Jo, då har du. Ja. Har du försökt ligga som mig så här? Ja. Jag har ju gjort så här innan.
Åh! Ja, jag kommer ihåg hur den var. Jag såg lite för på förpackningen. Jag vet hur den är nu. Men alltså på riktigt. Vad är det som händer? Jag håller på. Oh! Nej. Yes! Du har kollat. Jag har inte kollat. Ja, du visste. Men alltså. Nej, vad dåligt vi går. Så. När man är alldeles för lat för att laga mat så lagar man nuggets. Och ris till killarna. Jag ska bara ta och hacka lite grönsaker. Så ska de få äta. Jag äter nog lite grönsaker. Jag har tryckt in mig galet mycket nötter. Alltså min mage är så paj. Det var inte bra att äta 200 gram nötter bara sådär. Nej. Det skulle jag inte säga. Men ja. De ska få utfodra sig. Jag har precis stängt av datan. Klockan är så mycket som 17:52. Och jag ska hem till Arne sen en liten stund. Så ja, så blir det. Ja, där tändes lampan liksom. Ett år senare. Ja, ja. Men nu blir jag i alla fall käka. Hem till Arne. Kanske ta en promenad. Och sen blir det kväll. Så är det. Jag tänker att det behöver inte bli en 2 dagars vlogg för att det har varit tillräckligt mycket in här idag för att den inte ska bli för lång. Det säger jag ofta men jag menar verkligen det. En halvtimme är maxlängd tänker jag. Så jag är jätteglad att du har kollat på den här vloggen. Du får jättegärna kommentera och speciellt, eller ja, kommentera precis vad du vill. Men jag tänker speciellt på det här som min läkare sa idag på allergimottagningen om det här med maten. Är det ovuxet beteende? Är det inte ovuxet beteende? Hur skulle du tänka med att bara testa nya saker? Jag pratade faktiskt, min psykolog, terapeutpsykolog, hon ringde mig för en timme sedan. Så pratade jag lite med henne om just delvis det här då. Och eftersom att jag inte kan träffa henne nu i coronatider. Men då sa hon så här att ja, men då är nog väldigt många ovuxna. Och så är det kanske. Man kanske inte bara testar saker hit och dit. Jag gör i alla fall inte det. Ni kanske gör det, men det får ni jättegärna kommentera i alla fall. Det var min poäng. Kommentera gärna om ni vill. Glöm inte att prenumerera på kanalen och tryck på ringklockan så får du även notifikationer när jag lägger upp nya videos. Ja. Jag hoppas verkligen att ni får en fantastisk kväll och även vecka. Och att ni håller er krya och inte blir sjuka. Jag hoppas verkligen det. Och glöm inte att fortsätta klappa klockan 20:00 varenda kväll från balkongen eller fönstret. Så ses vi vid nästa video eller nästa vlogg helt enkelt. Så ha det så bra. Hej då!